Hej! Nu är jag tillbaka i Bryssel igen efter några dagars arbete i Aten. Där var det väldigt varmt, 22-24 grader, annorlunda mot Uppsalas minus 18. Men det jag ska berätta om nu, det är varken soligt, trevligt eller varmt. Jag var i Aten med anledning av mitt arbete med asylfrågorna. Och jag har ju berättat tidigare vad Dublin 2 står för, så titta tillbaka lite grann i tidigare såna här små filmer så förstår ni det. Men vad det syftar till, det är att det ska utgöra en del av EUs gemensamma asylsystem. Och det är 2012. Så Dublin avgör ju bara vilket medlemsland en asylsökan ska behandlas i. Och det är som det är nu, så är det det land där man först lämnade in en ansökan. Så detta är viktigt, det har jag berättat om tidigare. För enligt senare siffror från Frontex så är det så många som 90% av de irreguljära migranterna som kommer till EU genom precis Grekland och gränsen mellan Grekland och Turkiet. Greklands asylsystem, kan jag konstatera, har helt kollapsat. Och man har en eftersläpning på att pröva cirka 50 000 fall. Och 50 000 fall, det är 50 000 förtvivlade människor. Därför kändes det viktigt att som rapportör på plats se vad som händer. Och förstå vilka utmaningar Grekland har att hantera, vad de står inför. Och också hur vi inom EU kan hjälpa till. Och hur detta ska kunna påverka också andra medlemsstater. Jag ledde en delegation med 7 parlamentariker och en stor personal under 3 dagar i Aten. Vi besökte förvaret som är på Atens flygplats. Vi besökte polisens asylavdelning, UNHCR. Vi hade möten med NGOs, med advokater, med ombudsmannen för mänskliga rättigheter, med Frontex och ett stort antal regeringsrepresentanter. Det blev väldigt tydligt att Grekland har ett enormt tryck på sina landsgränser. Och samtidigt så vet vi ju att landet befinner sig i en svår ekonomisk situation med ett tufft åtstramningspaket som slår hårt mot enskilda människor i befolkningen. Många greker är inte glada över alla flyktingar som kommer dit och man ser ett allt hårdnande klimat. En ökande främlingsfientlighet och rasism är ett stort problem. Ändå är det så att ordet xenos på grekiska betyder gäst, främling och utlänning. Vilket vittnar om en antik humanistisk filosofi om att den som är utlänning eller främling också är en gäst. Och det här sa alla egentligen på något sätt. Filoxenia, det är gästvänlighet. Det använde alla, även poliserna, många gånger. Paradoxen mot detta kunde inte vara tydligare än i dagens Grekland. Där tar man inte emot idag med värme för man har ingen kapacitet. Ändå kunde jag se en uppriktig vilja hos grekiska politiker att verkligen ta tag i problemen. Programmet som de har antagit är mycket ambitiöst och jag hoppas att de ska klara av att ta itu med detta som de binder sig till i The Presidential Decree. De har en lång och mycket svår väg framför sig, men det finns stöd att få från EU, från medlemsstater i form av både pengar och experter. Jag tycker självklart att ett gemensamt europeiskt asylsystem måste bygga på solidaritet mellan länderna. Men då krävs det också att alla, var och en, på sitt sätt tar ansvar. Nu är det upp till bevis för Grekland att visa att de menar allvar med att ta tag i det här. Samtidigt som tusentals flyktingar tar sig till Grekland på fullständigt livsfarliga sätt och möts av utanförskap och rasism, så reser många av oss med charterplan till samma land för att njuta av den härliga historien, konsten, klimatet. Kontrasten är som sagt enorm för vilka som reser dit och vilka utgångspunkter man har i att komma till Grekland. Belgiska ordförandeskapet har ju satt asylpolitiken högt upp på dagordningen och har kommit ganska långt i förhandlingarna i rådet. Vid årsskiftet så kommer Ungern att ta över ordförandeklubban och jag hoppas att de ska ta vid där vad belgarna har slutat och fortsätta att driva det här i rådet. Idag på morgonen hade jag ett möte med både belgarna och ungrarna och de har bekräftat att de ska jobba vidare och samverka med detta och det krävs för deadline är som sagt om 1 år. Nu till någonting helt annat som nyhetsjournalisterna säger.
till 7. Den här veckan är det veckan när det är jättespännande i parlamentet, för nu är det dags för 7. Och 7, vet ni, en teaterpjäs som bygger på berättelser om 7 aktivister, kvinnor på olika ställen runt om i världen, olika länder. Jag har tagit hit den här pjäsen och inviterat 6 kollegor från andra länder, från olika länder och olika politiska grupper som ska gestalta det här fantastiska dramat under 2 kvällar i Bryssel. Jag ska läsa Moso Koa. Hon är från Kambodja och hon har bland annat kämpat mot trafficking och sexhandel, och hon har varit nominerad till Nobels fredspris 2005. Det här är en stark kvinna som jag för första gången mötte för bara några minuter sedan. Hon har varit minister, 1 av 2 i Kambodja, och hon är nu en ledande oppositionspolitiker i detta land som faktiskt, där det råder brist på demokrati. Där måste vi alla göra vad vi kan för att synliggöra detta. Tack för att ni har lyssnat. Nästa vecka är vi i Strasbourg. Då återkommer jag därifrån, men sen har vi jobbat klart. Då blir det julledighet. Men än ett tag gäller det att kavla upp armarna och kämpa ett tag till. Ha det så bra och hej då!